uppdaterade filter, till exempel för, som i det här fallet som jag har gjort här. Här har jag sett till att få även flexrören att bli blåa, röda och dessutom få rätt sträckning. Det har jag gjort genom att gå till mina filter som heter under Visibility Graphics Properties, filter. Och sen så har jag gått på Edit här nere. Jag har valt kallvatten först och främst där. Och här så klickar man, fyller man i vad det här filtret ska slå igenom för. Först så stod det i klickat bara de här Pipe Accessories, Pipe Fittings och Pipes. Jag har också klickat i Flex Pipes här. Vi kan klicka ur den en gång för kallvatten för att se hur det ser ut. Och även för varmvatten kan vi klicka ur den för att se hur det ser ut. Då ser vi att då blir de som vanligt igen, då blir det bara streck. Gå in igen och lägger till det genom att gå till Edit New. Gå till kallvatten. Se till att klicka i Flex Pipes. Ja, och så även varmvatten, va? Så vi ser till att klicka i Flex Pipes. Så det vi gör egentligen är att vi ser till att den här inställningen slår in. Oj. Även på flexrören. Så.